Så, god morgon på väg till dagens promenitor, helt galet. Jag har precis tvättat hår, eller ansiktet, så att det är hårband och allt. Det är för 9:15 nu. Och idag så bär jag av på en resa igen. Ni bara, men gumman, var inte du precis iväg på resa? Jo, men nu blir det inrikes den här gången. Jag och mitt, kan man säga mitt handbollslag? Jag har ju slutat nu. Där, men ja, jag går fortfarande kvar till säsong, nästa säsong börjar antar jag. Mitt handbollslag som jag har kört i alla fall i 8 år. Vi ska på handbollscup. Jag anmälde mig till det här i februari. Liksom, så att det är därför jag ska få sätta mig slutat nu. Vi ska på en handbollscup som heter Åhus handbollscup. Och det är en beachhandbollscup som man spelar liksom på stranden nere i Skåne. Och det ska vi idag. Så min buss går om typ en kvart. Och ska mötas upp. Och så vid hallen så åker vi tillsammans dit. Så nu har jag lite frukost. 2 avokado toast som är lite en influencer. Det är liksom en avokado på varje macka. Så det är verkligen mycket avokado. Så nice. Okej, vi är på väg. Är ni redo? Här har vi våran driver. Vi är framme på Max i Jönköping. Här blir det lunch då. Vi väntar på, vi är först så vi väntar in resterande långsamma jävlar. Där borta. Hej även. Hej där. Vi blir mat här nu. Okej hörni, nu är det bara 5,5 meter kvar. Och vi är på väg, vi ska ut ett stort hus här där vi ska bo. Och där om dryga 5 km liksom. Okej, det är ett parkering, kommer in. Vi kommer hit 2 så att ändå helt okej. Lisa och de är ju så självklart sist. Här har vi fina lilla huset. Wow! Ja, här kommer ju kvällens fest vara i alla fall. Det är en sak som är säker. Johanna och jag vill sjunga. Ja. Gud, vad trevligt! Vi är framme i huset nu. Vi har som sagt hyrt ett jättestort liksom Airbnb-hus som ligger lite för Åhus. För det är då Åhus-kupp vi ska spela. Jag tänkte visa dig lite på övervåningen. Det är stort, jättefint faktiskt. Här är mitt och Lisas rum. Lisa kommer med snart. Hon åker en annan bil bara. Så det är liksom, det är lite såhär retro-stil skulle jag ändå säga. Men ändå fett coolt. Här inne är bara såhär privata, de som hyr stället grejer. Lite tomt där. Men då har vi ingen dörr. Ja, jo då. Här har vi toan. Ändå fett nice liksom. Och här har vi ett rum. Så jävla fint. Wow, wow, wow. Sen när man går bort där har vi ännu fler sovrum. Till fint rum. Oj, här chillar ni. Jag har fyllt en house tour till vloggen bara. Och sen här är ett till rum. Det gröna rummet. Ja, massa fri rum. Jag pratar inte så hela, men det är så ett stort mysigt härligt. Kök här. Skål är det. Skål är det. Det är du som är det. Okej, så nu har vi varit på Hemköp med lag. Alltså, det blir väldigt korta vloggklipp märker jag, men ja, vad fan. Och mitt lag tar bilen hem. Vi åkte upp i bil. Erika här med hennes familj. Senaste bilen. Jag åkte bil dit och sen så åker alla bil hem. Men jag som håller på. Jag slår lite vad med min mamma att om jag får 15 000 som steg genom snitt en månad, då får jag 1000 spänn. Så jag ska få det nu. Så igår gick jag 19 000 steg eller någonting. Jag bara gick runt, jag bara gick. Och nu så går jag på Hemköp då, det är typ 6 meter. Så att jag börjar gå här. Alla andra är typ redan hemma. Jag har gått i typ prick 1,5 timme. Nu går jag dock på vår lilla uppfart. Där är huset, så jag är strax hemma. Men ja, Lisa ringde mig på FaceTime nu. Vart är du? Och jag kommer. Alltså jag har ju fast snapchat hela vägen hit. För jag vet inte så stället heter. Så jag verkligen bara kollat Lisa på kartan och sen gått dit. Och alla de tyckte det var lite konstigt. Gjorde det, men vad fan. Det gjorde jag ju i Boston. Jag skulle träffa vad Vendela var. Också nu, bara häromdagen. När jag var där och i Kroatien. Det var också det. Snapchat är verkligen en fantastisk upplevelse. Och kolla vad fint. Montsen är inte himla lika vacker som den är i verkligheten på kameran här. Men väldigt fint. Fortfarande ljust ute. Jag har fått typ 14 000 steg eller någonting, så jag är så jävla nöjd.
bästa jag. Och jag hade med mig cykelbyxor i väskan till affären. Så kommer de under kjolen när jag började gå så jag inte ska få skavsår. För det får jag lätt annars. Jag har tänkt på allt. Och nu är jag hemma. God morgon vloggen. Det är dag 2. Nej, man ser inte, jag lovar. Jag gör så här. Klockan är 8:09. Och vi ska göra detta. Gillar du cucumber eller? We have arrived och hittar vi inte in. Vi gör så här. Det är lite pizzabuffé här. Det här är egentligen kanske var bäst igen. Är det bra? Gott, sitt, pizza. Klockan är 10:55, jag stämmer som mobilkamera eller mobillampa här så det ska bli lite ljusare för jag sitter i ett helt mörkt rum. Klockan är 10:55 nu och det är dags att sova, jag är så jävla trött och det verkar vara en fluga i mitt Lisa ström. Lisa är inte här, jag spelar kort fortfarande men jag bara jag gick upp för kort för jag var för trött. Men jag har knappt vloggat någonting idag. Vi har i alla fall spelat 4 matcher. Jag förlorade tyvärr alla 4. Vi har gjort 1 mål i alla fall på matchen. Så det var ju bra. Och sen så har vi typ bara chillat mellan matcherna. Solat. Jag har fått en hel del färs ni kan se. Och bara ätit lunch. Chillat med laget. Sen hade vi pizzakvällen på slutet. Dags för dag 3 av vloggen. Och dag 2 på Åhus. Jag kom med skjuts med Red Bull i handen såklart. Det är någon ens förvånad. Snittar 3 Red Bull om dagen. Bra! Bra! Ja, vi har spelat match hela dagen. Tyvärr torskat varenda match i cupen. Nu har vi någon slutspelsgrej så vi ska möta något lag nu här. Och helt ärligt så tror jag att vi förlorar för det har vi kallat andra gånger. Men hoppningsvis vinner vi. Och ja, efter det här, det är så här vinner jag försvinner nu. Så vi får se om det blir mer match eller inte. Vi får 8-9 om hur det straff. Matchen slutar annars. Ta det lugnt bara! Ja! Sudden death man. Kom igen Linnea! Det är grym! Bra tjejer! Det var i bollen! Hur känns torsken då? Det är så jävla surt att vi skulle ha vunnit. De skulle köra mamman och så kommer det hårdaste skottet ever rakt på mig. Alltså, jag kan inte ta sånt. Okay. Frankrike har precis vunnit VM. Frankrike har precis vunnit VM och de åkte precis ur. Vi åkte ur för 2 timmar sedan. Ja, ni vann i alla fall en match. Ni vann 2 matcher till dem. Jag glömde mina skor där borta så jag måste hämta dem och det är fullt med folk. Fy fan vad segt. Och nu så vill jag bara hem men vi ska vänta i 2 timmar för att kolla på finalen. Alltså, vi ska vänta 2 timmar för att kolla på en 10 minuters final. Jag bryr mig inte och vill bara hem och duscha. Alltså, jag har inte sovit ens klockan 8:30 i morse typ. Det är typ 19 nu. Jag har haft knäskydd hela... Knäskydd och trås. Och tås. Och tås. Men ja, man ser knappt. Det ser inte helt galet ut. Ja. Snyggt är du. Allt för mig. Jävla matchen, nu äntligen. Klockan är 22:30 typ. 5 timmar på jävla match. Jävlar!
lag 4. Jag avslutade inte vloggen igår, men jag spelade med matcher, kollade på finalen och åkte hem och sov. Så att ni missar inte massor. Nu är det lag 4 på den här vloggen. Jag har precis mörjt in mig där av denna otroliga glow. Och dags att ta avsked för rummet. Lisa har redan dragit. Jag ska dra det strax. Jag har packat upp allting. Jag har köpt frukost. Som var lite frukostbuffé med melon och allt gott. Här har vi då bett klart. Packat klart. Vamos. Hur är rummet? Hejdå, hejdå. Hejdå huset. Mot huvudstaden då. Hur länge har du väntat på mig? Inte 5 minuter i alla fall. Nu är det tankning och köpa dricka stopp här på Circle K. Jag ska få jobb på frågan på Circle K och på BitBook. Och vad tror du om verkar fett kul, men jag vet inte vad jag ska välja. Jag kommer nog välja BitBook tror jag, för att det är bättre OB. Det är 100% och på Circle K så är det typ 40 kronor eller någonting. Men jag kommer till vad ni hade valt, BitBook eller Circle K. Nu vill jag ha Nocco. Ser ni, ta en sån här. En halv liters. Nej, den blir så dålig. Vad fina glasögon du har. Jag behöver se dem snabba. Jag köpte dem igår. Jag hittar ett par snabbare här. Nej, de där är fan inte snabbare. Det är de visst. De här är snabbast. Jag tycker att de var jävligt snabba. Jag tar en med koffein och en utan så jag inte får hjärtstillestånd. Hur många drack jag igår? Hur många drack jag igår? 3! Hur många drack jag igår? Här är 4 pack om du vill ha. Här har vi 12 packen. 12? Jag vet inte vad du önskar dig i första procent i alla fall. Klockan är 1:30. Vi är framme i Jönköping och det är dags för lunch. Vad ska vi äta? Chop chop! Asian Express. Oj, hur mår du då? Slash ut! Ja, man är lite seg i benen. Jessica, och det är bara att ni kommer sent. Men ni kommer liksom nu och jag har redan fått in min mat. Jag har i alla fall beställt in lite noodles med chicken casserole. Bra, vi! Där är min tränare. Jag kom precis hem och är bara så jävla ofräsch och trött. Klockan är typ 5:30 och jag tänkte typ mest bara chilla, så ska jag också nog övning köra idag förhoppningsvis. För att jag är uppkörningen ganska snart. Så bra att öva lite på det. Tänkte väl avsluta en vlogg här. Så hörs vi tänkt i nästa. Kappa stommen. Puss, puss.